Då ska vi se, klockan är 8:30. Vi på Svenskt Projektforum vill hälsa er hjärtligt varmt välkomna. Jag hoppas att ni har en kopp kaffe, te eller annat i en kopp framför er och att ni får en härlig timme tillsammans med oss. Jag vill nu lämna över ord och bild till Ulrika Lingslunde som är vår verksamhetschef på Svenskt Projektforum. Mycket nöje! God morgon! Hej och varmt välkomna! Det är så kul för det är över 100 anmälda till detta vårt första PM Talks, Project Management Talks. Ett av våra event där vi vill sprida goda idéer och insikter om projekt- och förändringsledning. För er som inte känner oss på Svenskt Projektforum så är vi en ideell förening som har funnits sedan 1968 för medlemmar och för människor som är intresserade av att arbeta med projekt- och förändringsledning. I alla branscher. Vi IPMA-certifierar, vi skapar nätverk, vi skapar events och vi ger ut tidningen Projektvärlden 4 gånger per år. Allt för att stärka projektkompetensen i vårt land. Så om ni blir nyfikna och vet mer om oss så finns vi på projektforum.se och i sociala medier så följ oss gärna där. Men nu, god morgon! Och dags för dagens första programpunkt. Och vi har den stora glädjen att välkomna Johanna Lycken som är IPMA-certifierad projektledare med stor erfarenhet av att driva projekt inom IT och inom verksamhetsutveckling. Och Erika Kvist som är en engagerad ledare med stor kapacitet och en riktig fena på att bemöta för att uppnå resultat. Jag frågar Johanna och Erika innan idag om de skulle ge oss en framgångsfaktor för att lyckas i sin projektledning. Vad skulle det då vara? De svarade god kommunikation. Och i det att komma ihåg att alla inte tänker som du själv. Så se till att gå från självklart till viklart. Och de vill även trycka på att all förändring kräver vilja, tålamod och hårt arbete. Varsågoda Johanna och Erika. Vi ser nu fram emot att få höra fler insikter för att lyckas. Tack så mycket. Nu ska vi bara se så att ni ser det vi vill att ni ska se. Ser ni våran skärm? Jajamensan. Ja, men vad bra. Ja, men så, då så. Hej! Jag är alltså Johanna Lycken och vid min sida här har jag Erika. Vi arbetar tillsammans i ett projekt som vi har valt att kalla för Vilja. Och Vilja, vårt gemensamma hjärtebarn, vänder sig till företag och föreningar där man inser att man behöver arbeta med människor. Man vill arbeta med människor och man har insett att man behöver utveckla och utvecklas. Och Vilja syftar till att ge ökad kunskap och förståelse om personligheter och beteenden. Vårt mål det är att utveckla verksamheter till ett annat agerande och bemötande mot varandra. Och det främsta syftet som vi ser i våra yrkesroller det är för att nå andra affärer och fler affärer. Och här idag så vill vi ge inspiration och väcka tankar. Vi vill få igång ett ämne som vi tycker är riktigt viktigt. Och ni kommer allihopa känna igen er. Ni kommer kunna göra egna anknytningar och associationer till det vi kommer prata om. Vi vill att man skapar tankar men vi vill också att man reflekterar och tänker till i sin egna roll och situation som man är i. Vi vet nämligen att om man vill prestera och nå mål så behöver vi hjälpas åt. Jag behöver ta hjälp, men jag behöver också se till att få hjälp ibland. Och viktigast för mig som ledare, det är att jag som ledare kan hantera situationen på ett bra sätt. Jag vill kunna få ut det bästa i varje medarbetare för att kunna förstå andra och kunna sätta mig in i andra situationer och utmaningar och för att få den där riktigt lyckade resultatet som vi vill ha. Och den korta presentationen som vi kör här nu idag, den är på 15 minuter ungefär. Vi jobbar ju med workshopsformat och vi jobbar med inspirationer som är lite större format annars. Så ni får en liten snabb summering här. Men först och främst då, de flesta av oss här inne har någon gång gjort något personlighetstest skulle jag gissa. Kanske genom en gruppaktivitet på arbetsplatsen,
på jobbet eller vid något utbildningstillfälle. Efter genomfört test så brukar man jämföra resultat med varandra. Man skrattar lite åt sig själv, man skrattar lite grann åt grannen och kollegan. Och framförallt så förstår man varför grannen är som han är. Man reflekterar inte riktigt alltid kanske så mycket över sig själv och varför jag beter mig som jag gör. Men man glömmer gärna testet efteråt. Sen går man vidare i vanliga livet och jobbar på så som man brukar göra. Men vi vet att man kan åstadkomma så mycket mer genom att öka den här kunskapen om just beteende och om arbetssätt och hur vi beter oss mot varandra. Vi vill lära oss mer om beteende för att kunna bemöta de här beteendena och faktiskt kunna utnyttja de här situationerna som man hamnar i. Vi kan lära oss hantera de här utmaningarna och motgångarna och de där delarna av oss själva som kanske är lite mer knöliga. Och istället låta det bli en framgång. Allt börjar med oss själva. Vi vill kunna öka kunskap och förståelse om de här olika personligheterna, för vi vet att det ger ett välmående både i det privata och i arbetslivet. Och vi vet att det är beteende som styr oss i väldigt mycket, i nästan allt som vi gör. Och i en organisation där människor är centrala så blir det viktigt att förstå varandra. Vi vill kunna kommunicera på ett bra sätt för att få till det här tvisten, för att få de här lyckade projekten och resultatet och fler och nöjdare kunder också. Vi måste tänka att andra inte alltid tänker som jag själv. Vi behöver gå till en lite större bild av oss själva och andra. Men vad krävs då för att lyckas med ett gott samarbete? Jo, god kommunikation. Det tror jag att vi är ensamma om allihopa. Men hur gör jag det? Jag behöver veta vem jag själv är för att kunna kommunicera. Har jag rätt information att delge till exempel? Men jag behöver också förstå vem jag pratar med. Det är kanske inte att jag ser att det är en man i 25-årsåldern, utan jag behöver förstå lite mer bakgrund. Jag behöver rätt förutsättningar, men hur gör jag det? Jag behöver förstå mina egna förutsättningar. Har jag rätt kompetens? Men likväl behöver jag förstå mottagaren. Har han eller hon vad som krävs och hur ska jag kunna kommunicera? Vi behöver se till att vi sitter i samma båt. Och framförallt så behöver vi ro båten åt samma håll när vi väl är iväg. Ja, men vad är det vi drivs av för någonting då? Alla människor drivs av någonting. Och lite förenklat sagt så kan man säga att det finns två personligheter. Antingen så drivs man av möjligheten av att lyckas, eller så drivs man av rädslan av att misslyckas. Och om jag kan bli medveten om de här drivkrafterna så kan jag lättare styra mig mot rätt inställning och mot önskat resultat. Om det så är i privatlivet, i min yrkesroll eller i mitt ledarskap. Och om jag som ledare då kan identifiera de här personligheterna så kommer jag också få lättare att styra gruppen, kommunicera med gruppen så att alla förstår och läsa av situationer. Och vi kommer gå från självklart till viklart. Och det är ju så, för att få någonting som vi aldrig har haft så måste du också göra någonting som du aldrig har gjort. Och om någon säger att det är omöjligt så kanske det är det för den personen men inte för dig. Och det handlar ju så mycket om att våga testa nytt. Och ställ dig frågan, vad är det värsta som kan hända? Mm. Och då är det så här att forskning, vi har tagit del av en hel del olika forskning och läst på i ämnet. Men forskning visar i alla fall att personer med inställning att vi själva styr vår riktning presterar bättre. Mår bättre och upplever också mindre stress. Och de som själva styr riktning, de har ett stort inflytande på prestation och välbefinnande. Både i det privata men framförallt på arbetsplatsen. Vi behöver våga ta kontroll, våga testa nytt som du var inne på. Nu här idag så pratar vi lite grann om inre kontrolluppfattning. Som innebär att vi anser oss själva kunna påverka händelser i vår omgivning. Kallas också för dynamiskt synsätt eller growth mindset. Sen har vi den andra delen som är yttre kontrolluppfattning. Som är uppfattningen att yttre omständigheter styr oss. Kallas statiskt mindset. Eller fixed mindset. Den inre kontrolluppfattningen är också en viktig faktor för att bygga självförtroende. Och genom att vi ser vårt eget agerande som orsak till vår prestation så bekräftar vi vår egen prestationsförmåga. Har vi istället lite grann mer av den här yttre kontrolluppfattningen
ser vi tur eller yttre omständigheter som orsak till att vi lyckas. Och eftersom i det fallet inte ser oss själva vara orsaken eller den bidragande faktorn till att vi faktiskt lyckas, så bygger vi inte heller självförtroendet. Vi kan dra parallellen till att om en elev eller en student gör ett prov eller en tenta, får resultatet som ett bra resultat. Har man lite mer av den inre kontrolluppfattningen då, så relaterar man till att, och då säger man att, åh vad bra det gick, jag pluggade så mycket. Man sätter det till sin egna prestation. Har man lite mer av den yttre kontrolluppfattningen, så säger man någonting i stil med, jäklar vilket lätt prov det var. Läraren har gjort det riktigt bra och lätt för oss. Sicken tur jag hade. Det där bygger inget självförtroende, utan jag går hela tiden på den här instinkten att vi har tur och att allt det där andra yttre runt omkring oss som styr. Men vi ska bena ut begreppen lite. Det finns 4 stycken områden som tydligt beskriver beteende kopplat till de här olika inställningarna. Och det är de beteendena som ni ser på skärmen nu. Ansträngning, utmaning, misstag och feedback. Och i korta drag, då har vi alltså 2 stycken typer av synsätt. Det var det här dynamiska, inre kontrolluppfattningen. Och sen har vi det statiska, yttre kontrolluppfattningen. Och det dynamiska, det är där vi tillåter oss att utvecklas och vi är nyfikna. Det innebär också att man förstår att ens begåvningar och förmågor kan utvecklas och förbättras med träning och utveckling. Vi är lite mer framåt och man är mer benägen till förändring och förändringsledning. Det statiska, där vi inte gärna lär oss nytt. Vi hellre ger upp än kämpar och försöker igen. Och i denna delen tror vi inte att vi kan lära oss någonting nytt. Vi tänker helt enkelt att den talang vi har, den är begränsad, den kan vi inte utveckla. Utan det är någonting som jag har fått med mig. Det är så det är. Man lutar sig tillbaka i det där och blir lite mer bekväm. Viktigt det här nu att poängtera det är att man är inte antingen det ena eller det andra. Oftast är man en kombination av allting. Och livssituationer, händelser i livet gör också att man påverkas och ändras, såklart. Men det finns inget svart och vitt här, utan det här är, man är en blandning av allt. Men vi skulle vilja visa lite exempel bara på vad man upplever eller hur man är vid de olika beteendena. Beteendet ansträngning tillsammans med dynamisk mindset då ser man, då är det lärande, utveckling, hårt arbete. Man är lite mer framåt, man tycker att ja, men kul, vad kul, nytt arbete, ny arbetsuppgift, nytt projekt till exempel, eller ny rolig projektledare som man måste förhålla sig till. Vi har det statiska mindsetet, där man inte nödvändigtvis måste anstränga sig. Och man tänker, om du behöver anstränga sig så är du inte tillräckligt bra. Då kan du faktiskt kämpa på lite bättre. Vi tänker på beteendet utmaning. Då ser man möjligheter. Man kämpar sig igenom en utmaning, är lite mer kreativ, finner på nya lösningar och tar sig an utmaningarna. Åt andra hållet, motsatsen då, ser utmaningen som ett hot, rädsla för något nytt. Man ger upp utan ansträngning. Kom ihåg nu att man är oftast inte det ena eller det andra, utan man skulle vara väldigt, väldigt jobbig om man bara var det ena eller det andra. Så en liten medelväg är alltid fin. Möjlighet att lära sig nytt, till misstag då. Man ser möjlighet till utveckling, möjlighet att tänka annorlunda. Och sen så har vi med statiskt, man hatar misstag. Gör allt för att undvika jobbiga situationer istället. Och detta är inte bara arbetsrelaterat, utan det kan lika gärna vara byggandet av garaget där hemma. Eller andra situationer som man befinner sig i på det privata planet. Uppskattar feedback, uppskattar man. Man använder sig av det. Tar det inte personligt, utan ser det mer som en feedback i sin helhet. Någonting som jag vill ha och tar det för vad det är. Ser det som en kraft att bära mig vidare. Och med lite mer yttre kontrolluppfattning så tar jag feedbacken personligt. Det blir bäst defensiv, försvara mig. Ja, men det var inte mitt fel. Det regnade ute. Jag hade, vad det nu kan vara. Man skyller på ganska många olika omständigheter. När man tittar på den här matrisen nu så brukar vi be våra workshopdeltagare att först och främst lista ut vart man själv är.
Och det är de här beteendena som vi vet att känner vi till dem så kan vi använda oss av dem istället. Ja, men om vi ska sammanfatta lite grann det som Johanna har pratat om, så kan vi sammanfatta det med att du kan påverka, för du kan ändra dig själv och du kan påverka situationer. Det handlar om att våga och utmana, och det handlar om att göra de här sakerna som du aldrig tidigare har gjort. Utmana dig själv i det lilla och i det stora, för om du lyckas så kommer du inte ångra dig en sekund. Och om du inte når riktigt ända fram så ta lärdom av det. Vad var det jag lärde mig av det här? Och när vi jobbar i grupp så finns det 3 faktorer som påverkar hur bra gruppen lyckas med sitt uppdrag. Det är gruppens sammansättning, det är kompetensen och det är ledarskapet. Och tänk på att det är gruppen i sin helhet med alla dess svagheter och styrkor som är en vinnare. Kan man koppla den här empatin då till en affärsfördel? Om det kan man, för empati handlar om att förstå och uppleva andra personers känslor, och det handlar om att läsa av. Och ett tips är att ge råd och ta råd. Genom att andra lyckas så kommer även du att lyckas, och sätt in i situationen från andras perspektiv och visa ödmjukhet, för det finns ju alltid nya saker att lära sig. Och empati för våra målgrupper, det ger oss fler affärer och nöjdare kunder. För empati och förståelse hjälper oss att identifiera fler målgrupper. Och genom att identifiera fler målgrupper så kommer vi också få nöjdare kunder. Och det kommer i förlängningen också ge oss fler affärer. Sen brukar vi prata lite kommunikation också. Och vi tycker ju det är det här. Det viktigaste som vi kan tänka på i allt ledarskap, det är att vi ser till att vi går från det här självklara. Det som är självklart för mig behöver inte vara självklart för alla andra. Så vi vill mynta begreppet lite mer självklart till vi är klart. För vilken arbetsgrupp som helst så behöver man se till att det är självklart för alla individer vad man ska göra. Kommunikation i detta är ju riktigt viktigt, och det är nästan den viktigaste grenen som vi ledare rör oss med. För nu har jag identifierat vem jag pratar med. Jag har förstått hans eller hennes bakgrund eller vart han eller hon vill nå med sina utmaningar till exempel. Och då blir kommunikationen ett vapen för oss. Vi brukar tänka på 4 delar, 4 F som vi vill skicka med bara idag. Och det är förkorta, förenkla, förklara och fråga. Tänk på att förkorta ditt budskap. Skala av, skala ner, ta bort allt det här onödiga, det här runt omkring som vi kanske egentligen inte behöver. Ta bort det överflödiga. Förenkla så mycket som möjligt. Använd ord som alla förstår. Använd absolut inga ord som du inte själv förstår. Men se till att hamna på gruppens nivå. Förklara så enkelt som möjligt. Se till att den här informationen går fram. Är det ett viktigt budskap? Viktigast att sträcka ut så att man alla faktiskt förstår. Och sedan sista, fråga. Fråga och säkerställa att alla har förstått. Och så där kanske man inte alltid ska ta ja som ett svar. Har du förstått? Utan läs av. Försök att se de här olika beteendena som vi varit inne på innan. Det var allt som vi hade, Ulrika. Tack Johanna och Erika. Då ska jag fråga Pia, har vi fått några frågor? Nej, det har inte kommit in några frågor. Och vi kan ju påminna om att det finns en knapp som heter Q&A, Q och A. Där kan man ställa frågor under webbinariet. Men inga frågor har kommit in så. Men då blir jag lite glad för det samtidigt, för jag har en fråga som jag gärna vill ställa. Då hinner jag ju göra det. Om vi tänker oss att jag vill gå lite grann från ett statiskt mindset till ett mer dynamiskt mindset. Och jag vill inte bara ha det, en god vi-känsla och ha det bra, utan jag vill också nå resultat. Mm. Och jag har hört er beskriva tidigare att empati är en affärsfördel, och så känner jag, ja, jag vet inte riktigt om jag kan tro på det. Så min fråga är lite, kan vi genom, menar ni verkligen att man genom att öka medvetenheten och tänka annorlunda kan få ett effektfullt och lönsamt resultat?
Ja, ja. Nej, men absolut. Vi har ju sett fina resultat för det här, både i företag och föreningar som vi har besökt. Och på föreningsnivå så kan man tänka att då kanske det är en klubb som vill nå till ett visst resultat, till exempel. Och man klarar sig inte alltid helt själv, så är det. Utan jag måste ha ett mindset, en inställning till vad jag vill åstadkomma och göra. Och vi ser empati som en affärsfördel och ser att man med ökad förståelse och kunskap om varandra kan nå långt, oavsett yrke eller vart jag är i min roll i verksamheten. Vi kan sälja på så många andra sätt än det där faktiskt riktiga, det som man tänker säljtankarna kring. Och som sagt, vi vänder oss både till företag och föreningar. Och då tänker man att företag och föreningar skiljer sig ganska mycket åt. Men i grunden så är det människor. Det är framförallt det där att vi jobbar med människor. Och alla de som vi är hos, de har framförallt förstått att det är människor och individer vi jobbar med. Och att vi behöver utveckla dem. Man kan också tänka att bakom varje säg Facebook-konto eller Instagram-konto eller socialt mediekonto så finns det en person, en riktig människa med egna värderingar och egna tankar och sådär. Så absolut, var mer öppna och ha en god inställning så når vi långt. Ja, underbart. Inställningen is the shit. Yes. Yes. Ja, varmt tack igen. Tack. Och om man vill komma i kontakt med er så finns era kontaktuppgifter och presentationen kommer efteråt. Absolut, och då skickar vi med kontaktuppgiften också. Underbart, tack igen. Tack. Nu, dags för nästa programpunkt. Och det är prisutdelningsdags av årets Donald Davis-stipendium. Och här kommer en film som presenterar stipendiet. If I'm given a new job, I go into a sort of hyperactive madness for a week or two until I get the thing going. Just get the thing started and rolling. Donald Davis var en pionjär inom projektledning, känd för att lyckas med till synes omöjliga projekt. Under sin karriär arbetade han i 16 länder, utvecklade metoder och arbetssätt och var medgrundare av projektledarföretaget Donald Davis & Partners. 2017 gick Donald ur tiden. Till hans minne har ett stipendium instiftats som årligen tilldelas en projektledare som gjort en extraordinär insats för att ro ett omfattande projekt i hamn. En föredömligt god ledare som gjort ett starkt intryck både i projektgruppen och i verksamheten. Och härmed vill jag lämna över ordet till Anders Brebo som är senior projektledare med gedigen erfarenhet av att leda komplexa projekt. Bland annat ett av de större systemskiften som genomförs i bank Sveriges historia. Han är också partner hos Donald Davis & Partners samt att även jag vill välkomna Marcus Egersvärd som är marknadskommunikatör hos Donald Davis & Partners. Och de kommer tillsammans presentera finalisterna i Donald Davis-stipendiet. Varsågoda Anders och Marcus. Jag lämnar med spänning över ordet till er. Hallå, hallå. Jag förmodar att jag syns och hörs. Det är Marcus här. Det gör du. Det gör det. Då kör jag. Hallå Anders. Jag kommer strax lämna över ordet till Anders som är då juryns representant. Men jag är här nu för att presentera finalisterna, de tre finalisterna. Syftet med Donald Davis stipendium är ju att höja projektlederiet som disciplin och det är öppet för alla, utom konsulter hos Donald Davis och Partners då förstås. Och vinnaren får förutom äran också medverka i projektvärlden, tidningen i höst och 50 000 kronor till en utbildning eller certifiering. Tredje året som vi kör detta nu och i juryn som Anders representerar så sitter till exempel den första årets vinnare Malin Klintborg från Lantmäteriet och så har projektforum en representant och så vidare. Finalisterna har också nu presenterats i projektvärlden som kom ut i dagarna och på webbar och så. Men nu så kör jag en sån här
märklig live-presentation med lite bilder här för er. Så finalisterna är tre stycken. Först ut har vi Åsa Ander, organisationsutvecklare och projektledare på Svenska Röda Korset. 2 år in i projektet Ett Röda Korset på nätet har en ny engagemangsplattform för såväl extern som intern digital kommunikation gått live. Plattformen inkluderar både insamling och stöd till de som behöver Röda Korsets hjälp. Som projektledare har Åsa möjliggjort detta komplexa projekt. Hennes förmåga att äga och förmedla visionen och att skapa överblick har fått alla deltagare i projektet att känna tillit till processen. Kreativitet och vikten av att steg för steg gå framåt mot innovativa förändringar är viktiga hörnstenar för Åsa. Finalist nummer 2. Silvana Balkanovic, projektledare på CGI. Silvana leder sedan 2018 ett koncerngemensamt inköpsprojekt på Vattenfall med ansvar för leverans av en global inköpsprocess inklusive outsourcing av inköpstjänster. Målet med förändringen är att ge verksamheten bättre kontroll över sina inköp, budget och en effektivare förhandlingsprocess. Tack vare sin långa projekterfarenhet och förmåga att skapa en enkel och lättbegriplig kommunikation har Silvana skapat strukturerade och effektiva arbetsflöden, inspirerat och motiverat alla inblandade personer och säkrat framgången för projektet. Spännande, och den tredje finalisten är Jonny Eliasson, Complex Venture Owner på Tele2 Curamando. Programmet Storm the Gates hade som mål att, trots regulatoriska begränsningar och andra utmaningar, skapa och lansera ett helt nytt mobilvarumärke till den svenska marknaden redan den första dagen efter fusionen mellan Tele2 och Comhem. I tillägg skulle 3 affärskritiska kundförmåner erbjudas. Jonny drev programmets största ström och lyckades med sitt driv och sin förmåga att inspirera att skapa en stark sammanhållning i det team som tillsammans säkerställde en IT-leverans lagom till att fusionen blev godkänd och klar. Det är de 3 finalisterna, och vi har faktiskt, tror vi och hoppas vi, med oss alla 3 här idag. Och då, innan jag lämnar över ordet till Anders som ska läsa en motivering, så har vi en fråga som vi vill ställa till finalisterna nu. Och jag tänkte att jag ställde samma fråga till alla 3. Och jag ställer den nu, och så går vi bordet runt mellan Åsa, Silvana och Jonny, så får ni svara på den. Får vi se hur det funkar. Frågan är: vad var den största utmaningen i ditt projekt? Och vi kan börja med Åsa. Vad var den största utmaningen i ditt projekt? Jag tänker att det här är ett komplext projekt och jättemycket beroenden. Och varje gång vi vänder en sten så blir det nya kedjereaktioner som vi inte riktigt kan förutspå. Och då blir det en jätteutmaning att faktiskt skapa tilliten till projektet och för projektet. För om vi inte får tillit och inte folk har förtroende för oss, och då pratar jag om vår ledning, om våra medarbetare, om alla som är frivilliga och förtroendevalda i Röda Korset som ska använda den här plattformen. Om de inte tror på det vi gör och det sätt vi gör det, då kommer vi inte kunna vända på nästa sten och nästa sten och nästa sten. Som kommer liksom lyfta fram saker som ingen hade en aning om. Och då blir det jätteviktigt att jag och hela projektet hela tiden är genuint öppna för det vi inte vet. Och att folk kan komma till oss med någonting som vi inte visste. Det måste vi kunna liksom hantera. Det tror jag är en daglig utmaning som vi måste ta på jättestort allvar. Vad spännande. Så tillit AO. Lite grann som föredraget innan. Ja, här. Det är viktigt. Ja. Spännande. Tack Åsa. Ska vi se, har vi med oss Silvana? Hon är på språng har jag förstått.
Yes, jag ska se. Jag är på väg hem från skollämning här, sorry. Jag fick inte ihop det på annat sätt. Men jag skulle vilja säga att det är kanske att inte tumma på... Alltså det är det som Åsa precis sa, det här med tilliten och att du har... Liksom, du måste ju ha med de som jobbar i projekten och de runt omkring också. Både de som bestämmer men även de som ska använda det här. Som vi då utvecklar. Men någonstans inte heller tumma på målbilden och uppdraget. För att kunna behålla någon form av framdrift. För att just det här projektet har ju, som du nämnde, löpt på sedan 2018. I en ganska stor organisation. Det må vara en global inköpsprocess som... Man är kanske van vid att jobba på lite olika sätt i de olika delarna. Den implementeras i olika tillfällen i olika delar. Att man då liksom inte börjar tumma på, ja men vi skulle vilja göra den här exceptionen, den här. Utan att man liksom någonstans, ordningen i hela strukturen liksom kör på. Visst, man får ju vara lite lyhörd för att på vissa ställen kanske man behöver implementera den längre tidsperioden än den mindre. Men liksom, målbilden klar för sig hela tiden, vi vet vad det är, vart det är vi är på väg. Och sen kanske just hur man kommer dit kanske kan få tillåtas varieras lite på olika delar. Ja, så att det känns som struktur och sikte på målet i kombination med den här tilliten. Ja. Den här kan jag höra då. Spännande. Tack så mycket, det gick ju bra det här, Silvana. Det var trevligt att komma ut lite. Precis, jag måste lämna. Tack så mycket. Och ja, då har vi, ska vi se, Jonny. Vad var den största utmaningen i ditt projekt, Jonny? För min del så var det väl framförallt kulturen som har uppstått efter att man har jobbat med två så olika produkter under så lång tid egentligen. Så när man slänger sig med begrepp som kvalitet och att vara färdig med någonting så kanske man tycker sig ha samma... uppfattning om vad det innebär, men när det väl kommer till kritan så är man ganska långt ifrån varandra. Liksom. Det skulle jag säga var det största. Kvalitet kommer in där. Vad bra. Olika perspektiv som kompletterar bilden. Ja, spännande. Och vad kul att ha er här. Då lämnar jag med varm hand över ordet till juryns representant. Anders. Ja. Precis, då är det dags att tala om vem av de tre. Men innan jag berättar det eller läser upp själva vad heter det, motiveringen så tror jag det är viktigt att konstatera att vi har tre fantastiska vinnare. Och jag tror, jag har suttit i juryn alla tre åren och jag har haft utmaningar varje år. Men i år har det varit värt för vi har väldigt många riktigt duktiga projektledare nominerade. Så att processen att komma fram till att det är ni tre som är finalister. Den var lite mödosam. Men ni är alla väldigt värdiga finalister. Och i och med den konkurrens som det varit så tror jag alla tre kan känna att ni har gjort ett enastående insats. Men som sagt, det är bara en av er som får stipendiet. Och då ska jag läsa upp den motiveringen. Vinnaren av Donald Davis stipendium 2020 har lett ett omfattande initiativ inom ett program med en komplex intressestruktur. Projektet har inneburit att utifrån regulatoriska begränsningar, snäva tidsramar och andra utmaningar integrera två olika organisationers arbetsmetodiker och kulturer. Med ett öppet och pragmatiskt förhållningssätt och med stor vikt på kommunikativt ledarskap har årets vinnare lyckats uppnå högt uppställda mål. Vinnare av Donald Davis stipendium 2020 är Jonny Eliasson. Härligt! Jonny! Tack så mycket. Ja, nu måste jag ju fråga en klassisk sportfråga. Hur känns det? Och vad betyder det här stipendiet för dig? Det känns ju jättebra såklart. Jag vet inte riktigt hur jag ska förhålla mig till det. Liksom. Det är någonstans en jättestor laginsats. Och det är ju jättemånga som har gjort jättemycket hårt jobb på vägen. Men jättesmickrande och jag är jätteglad för det. Verkligen. Ja, grattis. Och grattis till Åsa och Silvana också för fantastisk projektledning. Men ett särskilt till Jonny. Ha en extra fin fredag. Stort tack för det.
Nu över till sista punkten för denna första PM Talks. Nu ska vi få uppleva en balansakt mellan motsägelser. Och den som ska leda oss genom den här punkten är Thomas Gustafsson, som under många år varvat livet som konsult inom IT och ledarskap med att undervisa på Karlstad universitet, där solen alltid skiner. Han har skrivit böcker om agil projektledning och vunnit priset Årets projektledarbok. Thomas forskar även inom systemutveckling med agila metoder i större organisation. När jag bad Thomas beskriva något otippat som hänt honom i sin roll som projektledare, berättade han att han en gång i tiden, när han projektledde uppstarten av IT-delen på en känd svensk bank, fick han höra att den delen av verksamheten faktiskt skulle få heta Fundwash. Man hade alltså på riktigt, och de hade till och med tagit fram en logga. Den blir jag ju lite smått nyfiken på att se hur den ser ut. Men det får bli en annan gång. Eftersom jag tycker att Thomas är en otroligt klok person, så tog jag också tillfället i akt och bad honom om ett citat som beskriver projektledning för honom. Och då levererade han: "It is not necessary to change. Survival is not mandatory." Och med detta citat lämnar jag över ordet till Thomas. Varsågod, the stage eller the screen is yours. Tack så mycket. Nu ska vi se, ska jag dela skärmen här först så att ni ser mina bilder. Ja, agilt ledarskap, en balansakt mellan motsägelser, tänkte jag prata om. Nu har ju redan Rika gett en introduktion om mig här, så det är väl lika bra att jag kastar mig in i ämnet helt enkelt. Ni ser ju här att solen skiner, det är till och med svårt att stoppa den in från fönstret, men det är så det är när man bor i Karlstad. Vi börjar så här, tänkte jag. Det finns en hel del motsägelser, kan man säga, inom det agila kring vad man ska och inte ska göra. Och överhuvudtaget så är det en utmaning att veta hur man ska navigera rätt i det här landskapet av att implementera agila metoder. Jag har hjälpt verksamheter sedan 2003 ungefär att bli agila. Och det är mycket, det som jag kommer att prata om nu är dels sånt som jag har stött på mycket själv och dels sånt som vi vet att det finns en del forskning om som beskriver hur det är. Och vi börjar här då. Ska man tänka det agila som att det är en regelbok eller en verktygslåda? Men det menar jag att det finns några förespråkare för regelbokssynen på agil. Till exempel så intervjuade man Ken Schwaber, som ju grundade Scrum någon gång 2007, och frågade honom: måste man verkligen införa alla de olika sakerna som vi har i Scrum? Det här med att vi har ståuppmöten och att vi har en tavla och att vi jobbar i sprintar och att vi har demos och så vidare. Och Ken Schwabers svar blev att det finns bara en enda sak som du kan ändra i Scrum, och det är sprintlängden. Det var hans syn, att det är ett system det handlar om. Det handlar inte om att man får nytta av att göra någon enstaka sak, utan det handlar om en helhet där vi får, ja, där delarna ger mer än helheten helt enkelt. Några andra som uttryckte samma sak är Cockburn och Highsmith, och alla de här tre var med och skrev agila manifestet 2001 när de agila metoderna tog sin startpunkt, kan man säga. De uttryckte det som att de här principerna som det agila manifestet förespråkar, det handlar inte om cherry picking, alltså att man väljer godsakerna, bara de sakerna som man tycker är bra. Å andra sidan, så de här som var med och skrev under agila manifestet, de skrev även de här sakerna. Att till exempel en viktig värdering är att interaktionerna är det viktiga framför processer och verktyg. Det vill säga att vi vill låta teamen själva bestämma hur de gör, snarare än att i första hand bestämma den exakta processen. Och de sa ju även i den 12:e principen att det viktiga är att man hela tiden justerar hur man gör. Och det kan man ju säga är lite motsägelsefullt då. Hur skulle man kunna justera det man gör om man inte tillåts ändra någonting, som Ken Schwaber säger? Och ja, det blir ju svårt, va? Så frågan är, vem har rätt? Ja, tittar vi på forskning som gjorts inom det agila, så kan vi se en del av forskningen handlar om hur mycket man har implementerat det agila tankesättet. Och det kan man säga att all forskning där är man överens om det i de tester och utvärderingar man har gjort. Att
om vi har ett agilt mindset, det vill säga vi har rätt tankar kring att det ska vara det självorganiserande teamet som får bestämma mycket. Vi har rätt tankar kring att leverera ofta, att vi hela tiden får saker testade. Det är det som avgör om vi får ut fördelarna av det agila eller inte. Inte vilka principer vi anammar eller vilka detaljer vi tar från Scrum eller Extreme Programming. Så det agila mindsetet gör att du får fördelarna. Och det gäller även omvänt. Om vi inte har rätt mindset så spelar det ingen roll om vi faktiskt klämmer in alla sakerna. Gör exakt som Scrum-boken säger eller Scrum Guides instruktionerna säger att vi ska följa. Har vi inte rätt värderingar runt det så får vi inte ut fördelarna heller. Men hur ska man komma dit då? Ja, jag tänkte komma med tre råd här då. Till att börja med att man inte ser det som att det är allt eller inget som gäller, utan att försöka implementera bit för bit. Och tänk hela tiden, vad är nyttan med den här saken vi gör? Man ska väl kanske inte vara för snabb heller med att säga att vi såg ingen nytta under en sprint att göra på det här viset, så vi slänger utan. Man har lite is i magen, men samtidigt ifrågasätta om sakerna ger någon skillnad. Man brukar prata om skillnaden i att being agile och doing agile. Det är hyggligt populärt idag att prata om som begrepp. Det man säger att doing agile är helt enkelt att man gör de här exakt som Scrum säger, medan being agile är att man har rätt mindset. Och än en gång då, det man har sett där man får fördelarna, det är där man har blivit så att man är being agile. Men being agile betyder inte att du först har implementerat allting. Det innebär att du har implementerat saker och fått rätt tankesätt kring det agila, helt enkelt. En annan sak som är viktig att tänka på, som vi ser mer och mer i forskning kring agilt, när man skalar upp, när man har det i större omfattning. Och som ni ser på min slide här så har jag bilden SAFe. Scaled Agile Framework är ju en sån populär ramverk, metod, modell som fler och fler stora företag implementerar. Det är den klart vanligaste modellen i världen att implementera jämfört med andra som finns som LESS och DAD och såna här olika varianter. I senaste version 1-studien så stod det för mer än 35%. Och i Skandinavien är det ännu vanligare, så desto fler här i vårt land. Men det man har sett i storskaliga lösningar, det är att det är betydligt viktigare i så fall att hitta regler mellan team än att gå in och peta i teamet och säga att ni måste göra de här sakerna. Eller att man som Scrum Master i ett team säger att vi måste göra exakt de här sakerna, för det säger Ken Schwaber i Scrum att man ska göra. Och det kallar man heterogeneous tailoring, det vill säga det är viktigare att anpassa sakerna så att vi är överens mellan team än att vi är inne och säger att ni måste göra så här i ert team. Låt teamen välja, helt enkelt. Låt dem hitta sin väg, men var tydlig med vad som gäller mellan team för att koordinera och stämma av och lämna över och sådana saker. Sen är det här med att ta in agila coacher. Och nu är det säkert folk som kommer bli arga där ute som lyssnar på det här, om ni nu jobbar med att coacha företag. Jag menar inte att det är något fel i att vara agil coach, men det är viktigt för företaget som tar hjälp av agila coacher, särskilt om de är externa, att man ser till att själv äga förändringen. Det vill säga att man inte blir slav under vad coacherna tycker man ska göra. För det har hänt. Det har hänt på ganska många ställen att man har sett det som att då blir den agila coachen motsvarigheten till vad Ken Schwaber sa. Ni måste göra på det här sättet. Ser det inte så, utan ser det som att vi kan ta in en agil coach som vi kan testa idéer med och få tips från. Men att vi måste faktiskt bestämma i vårt team eller i vår organisation vad vi gör. All right, det var en motsägelse. Vi tar nästa då. Hur är det med den där Scrum Mastern, eller om vi kallar det projektledare i litet agilt team, eller teamledaren, helt enkelt den där som är närmast teamet? Är det någon som ska leda teamet, eller är det någon som ska bara stötta och serva teamet? Grundsvaret till den frågan är självklart att man är teamets betjänt eller servant leader, för det är en viktig värdering och agila. Men så har vi det här med förändringsmotstånd då. Det är ju en utmaning i team ibland i att man vill att teamet ska göra någonting, men man får inte med dem på tåget. Innebär det att man ska ge upp då som Scrum Master, att säga att ja, okej, ni tyckte det, så då har inte jag någonting att säga. Ja, det som talar emot är att Scrum
Scrum Guide säger faktiskt att vi ska ta bort hinder som stoppar teamets utveckling, teamets progress. Och det här är ju en typisk sak som kan hindra teamets progress om man vägrar att göra förändringar eller testa nya saker. Mike Kuhn, ytterligare en av de 17 som skrev under agila manifestet, han brukar också uttrycka det som att Scrum Mastern har rätt att bestämma över processen. Men å andra sidan då, som agila manifestet säger, så ska vi ju lita på vårt team. Vi ska ge dem en miljö och stöd som de behöver och vi litar på att de får saker gjort. Och att vi får det bästa utav självorganiserande team. Ja, vad säger forskningen om det här då? Vad är rätt och fel? Ska man få vara styrande som Scrum Master eller ska man bara stötta och underlätta och inte säga emot teamet så att säga? Om vi börjar den här ändan då, självorganiserande team, de vet vi är effektiva. Det har vi studier från Norge redan från 80-talet i helt andra miljöer som visar att ju större medbestämmande vi har i teamet, desto effektivare blir det. Så det är inget snack om att vi vill ha att teamet är självbestämmande och självorganiserande. Det ger större fördelar. Å andra sidan så kan vi se det så här också att om ni kommer ihåg det med grupputvecklingsmodeller och sånt. Jag lovar att ni har stött på dem. Antingen om det är FIRO-modellen som Schutz beskriver. Eller om det är Whelan eller Tuckmans olika steg. Eller så med hur man utvecklas. Ni vet, från att man träffas och så är man sådär blyg och inte riktigt fattar beslut och saker. Och sen så blir det stormigt, storming som Tuckman kallar det. Och sen hittar man någon sorts teamnirvana i att allting blir fint. Och vi är performing eller så. Den modellen är viktig att ha i bakhuvudet. För till att börja med så ofta så visar man på de här sakerna i att självorganiserande team är effektivare. Ja, det är de om vi har mognat. Om vi har kommit till en mognadsgrad, då har vi jättenytta av att vi låter teamet bestämma själva. Men innan vi har kommit dit, då måste faktiskt den som är Scrum Master eller teamledare eller projektledare vad det är, stötta på det sättet att man ger riktlinjer. Man måste hjälpa teamet i att ja, men nu gör vi så här och provar så att det går bra tills vi ser att vi får en trygghet i vilka vi är och hur vi funkar ihop. Så det visar forskningen ganska tydligt i att är vi för passiva från start i ett team som nybildas, då tar det längre tid innan vi faktiskt får det effektivt. Då måste Scrum Mastern faktiskt ta en annan roll. Det är det ena. Sen det andra är ju det här med, alltså en del team har ju lyckats väldigt bra. De har lyckats väldigt bra att under lång tid jobba tillsammans. De har blivit effektiva. De till och med tycker att vi behöver ingen Scrum Master längre. För vi som team är ju nu på riktigt självorganiserande. Vi fattar våra beslut ihop och vi kommer fram till rätt saker. Vad säger forskningen om det då? Kan vi helt avsätta ledaren när vi vet att vi blivit effektiva och vi har kommit till den här performing nirvana-fasen för teamet i att vi blir effektiva? Ja, till att börja med så är det svårt med forskning kring det här. Alltså att verkligen forska på team som håller på under lång tid. Det är svårt just för att det är sällan team får hålla samman under så lång tid. Det finns några studier där man har klassat sammansatta team som att 70, eller där man har klassat de bestående teamen som att de har behållit 75% av alla teammedlemmar under en längre tid. Där ser man mycket riktigt de här stegen i att de kommer till performing och är duktiga. Men någonstans efter 2-3 år av att teamet har samarbetat tillsammans så får de flesta teamen en tendens av att minska effektivitet istället. Och varför det då? Jo, fat and happy. När man känner att det här är vårt team och det är så här vi jobbar, då slutar man utmana sig själv helt enkelt. Då slutar vi att ifrågasätta hur vi gör och har vi då inte någon som är utsedd till att faktiskt peta lite på teamet med att säga ska vi inte prova det här istället, då är det ingen som har ingen den naturliga rollen i teamet. Då slutar vi också försöka testa nya saker. Det gäller inte alla team, men det gäller de flesta. Det visar forskningen. Så. Hur ska vi tänka kring team till Scrum Master? Att till att börja med hur man kan förändra teamet. Och då är det viktigt att fokusera på processen. Att vi helt enkelt försöker föreslå idéer till att göra saker så att vi inte säger det här ska du göra, utan vi provar de här sakerna. Vi provar med kortare sprinttid, vi provar med att dema för de här personerna och se vad vi får för input från dem. Så hur vi gör sakerna.
snarare än vem som gör vad då i teamet. Sen är det ju en språkmässig del i det hela också. Att verkligen ha ett provande sätt. Att istället för att säga att vi gör på det här sättet så provar vi det här. Och där har vi mycket stöd från ett agilt synsätt i att vi jobbar i sprintar. Helt naturligt att säga att vi har ju sprint för att kunna stanna upp och utvärdera. Och det gör vi även med saker som vi testar nytt. Med att prova på ett nytt sätt. Och så det här med att, ja men tänk som en träningscoach. En coach kan inte heller bestämma exakt vad var det än gör, utan man måste stå vid sidan av planen när matchen kör igång. Men man kan föreslå saker. Man kan stå vid sidan av innan matchen börjar och säga det här kan vi prova och se hur det blir. Då är det upp till individerna själva att ta tag i att göra förändringar på det viset. All right. Det var också en motsats så att säga att ta hänsyn till. Nu kommer till en tredje. Titta lite på klockan här så att inte Ulrika blir orolig för att jag sticker för väldigt långt i tid. Jag känner mig trygg. Ja, det är bra. Sen är det här med begreppet agil projektledning. Är det en motsägelsefullhet eller en oxymoron som man säger med finspråk? För det är ju alltså det typiska synsättet för att jobba agilt, det är ju att vi håller på oändligt. Vi har en produkt som vi vidareutvecklar sprint efter sprint efter sprint. Medan ett projekt är ju någonting som per definition är någonting som har ett slut. Gör det här att det inte är lämpligt att syssla med agilt i projekt? Ja, ni kan ju misstänka att jag kanske talar i egen sak med tanke på de böcker jag har skrivit. Men om vi börjar så här då. Varför tycker de här rena agilisterna inte om projektledning? Det finns många som tycker att det kanske till och med är skadligt att prata om projekt när vi håller på och jobbar agilt. Att det är någonting som förstör för det agila tänket. Ja, det finns ju anledningar till att de tycker det. Och en anledning är till exempel att många upplever att om de ska jobba projektorienterat så betyder det att de får inte estimera i kortare steg. De får inte göra den här sprintplaneringen utan de måste först göra en jätteförstudie och jätteestimat av hela jobbet på det viset. Så det kan man ju förstå att då upplever man ju inte att det här går att kombinera på ett bra sätt. Det andra anledningen som gör att många tycker att det här är problematiskt när man håller på med projekt, det är att många upplever att jobbar vi projekt så bedöms vi mer utifrån om gissningen blev rätt, inte om resultatet blev bra. Ni ser den här lilla pie-diagrammet här på höger sidan. En typisk sån här sak som man pratar om chaos report till exempel, där man undersöker och säger att 24% av alla projekt är helt misslyckade. De har fått läggas ner i förtid, medan 32% bara är lyckade för att de var i tid och enligt budget och så. Jag håller inte med, men det är så här man ofta mäter. För att det som vi kan mäta, det är ju det som mäts. Det blir lätt att det vi fokuserar på är det som går att kvantitativt mäta på något sätt. Det vill säga, vi hade en budget, gick vi plus eller minus? Det viktiga för att få nyttan, eller jag ska säga så här, och det här gör ju att det blir en anledning till att man kan tycka att det är problematiskt med att prata projekt eftersom man där mäter på saker som man inte behöver mäta när man jobbar agilt. Vi behöver inte titta till hela budgeten eller så. Men jag skulle vilja säga att det är snarare ett missförstånd om hur det måste vara. Man kan absolut använda agilt sätt att arbeta även om det är projekt. Till att börja med det jag började prata om i första bilden här, att vi ser fördelarna av agilt arbetssätt där man har ett agilt mindset. Det vill säga, om vi faktiskt har rätt värderingar och sånt, så spelar det inte så stor roll sen vad det är för saker vi har tagit in. Det vill säga, om vi väljer att ha bara sprintar eller faktiskt delat in i en tidsram där vi har ett tydligt avslut. Så länge vi under vägen när vi jobbar har de agila värderingar, självorganiserande team, jobba i korta steg, leverera delresultat och så vidare, då får vi fördelarna helt enkelt. Så jag skulle vilja ge tre råd även här då att tänka om man vill ha ännu mer nytta av det agila arbetssättet i projekt. Till att börja med att man försöker att i projekten dela upp dem i mindre delar. Det vill säga att ni inte behöver ha det här
motståndet mot att vi måste estimera hela projektet för att sätta igång, utan att vi istället ser att vi delar upp det i mindre bitar. Och där är forskningen hur tydlig som helst kring att ju mer vi bryter ner projekt i mindre delar, desto fler lyckade projekt får vi. Och det är inte så konstigt. Det är klart att har vi ett treårsprojekt så är det större risk i att om vi verkligen gissade rätt eller inte jämfört med ett tre månaders. Men att försöka bryta ner är en viktig del i att få ännu mer nytta av det agila. Och sen är det med vad man mäts på då. Se till att mäta nyttan, för det är det som vi vill åt ju. Vi vill ju se att det vi vill med projektet faktiskt blev de sakerna vi tänkte. Att vi når målen, att vi får den kundnyttan vi tänkte oss. Se till att göra det med siffror. För då är det mätbart lika enkelt som att mäta budget eller en tidsplanering. Sen har vi ett ännu bättre sätt att tänka kring projektets, hur hela projektet ser ut. Det är att inte ens tänka hela projektet som slutresultatet utav projektresultatet, utan snarare bestämma sig för en tid. Det här gjorde British Telecom i att ändra hela sitt upplägg kring hur de tänkte i projekt 2004, som ofta handlar om 2-3 år långa, till att vända på logiken och säga, nej, men vi tänker oss, vad klarar vi av på 3 månader? Vad kan vi få in i 3 månader? Och så definierar vi det som projektet. Det kan ju låta rätt radikalt, men det är precis det många har gjort där de har gått över till att jobba enligt SAFe. För där är också tanken i att vi gör en planering som är för ett par månader. Och då alla de företagen som har gått över till SAFe idag, de har innan haft en, vad man kallar det, traditionellt projektledningstänkt kring att ha hela projektet. Så det är inte så radikalt som det låter på många ställen. Sen är det ju så där att alltså, vi ska inte förbjuda de där som måste jobba i projekt och säga att ni kan inte hålla på med agilt. Jag menar, sysslar vi med evenemang eller vad som helst, så finns det ju bara att det är projektorienterat. Det går ju inte att ha process på det viset. Så släpp snobbigheten och se till att har vi rätt värderingar i vad vi gör, så kan vi få fördelarna utav agilt arbetssätt. 9:26, jag är en minut sen, men jag avslutar med den här utan. Nu finns det ju möjlighet att certifiera sig också inom agilt arbetssätt inom Svensk Projektforum. Och det är en ny agil certifiering som ni kan få veta mer om ni kollar på hemsidan eller pratar med Pia. Tack snälla Thomas. Underbart. Och var inte för snobbig. Den är bra. Den är bra. Vi har fått in en fråga, ser jag. Ja. Johan Palmqvist undrar, skulle du säga att utmaningen är det som arbetar i projekt att ta till sig agilt arbete? Eller är det ledningen som försöker göra beställningar med nytta och mål? Oj. Alltså, båda problemen finns ju där ute. Både och, att beställningarna inte passar i tänket. Samtidigt som att det är svårt för dem som är i projekten att ta till sig de här värderingarna. Ja, svårt att se någon gradering, eller om man säger så, i vad som är viktigast i det. Eller största problemet, så att säga. Det är jättebra fråga, men båda problemen finns. Olika mycket på olika platser, helt enkelt. Mm. En kanske följdfråga till det får vi se. Vad skulle du säga är den vanligaste missuppfattningen med att arbeta agilt? Jag skulle säga två saker. Det ena är att man tänker att agilt är så många måsten. Lite grann det jag pratade om i första sliden kring att se det som en regelbok. Att man måste göra så här, annars är man inte agil. Och det jag kallade agilister förut kallar jag ibland agiltalibaner. Det kanske går långt, men de finns där ute som tycker att det måste vara på det här sättet, annars är du inte agil. Agil är att vara föränderlig och att hantera förändringarna på ett bra sätt och ta in dem. Inte att man måste följa en regelbok. Det andra är, tycker jag, det jag pratade om sist här, att det inte är något motsatsförhållande mellan agilt och projekt. Utan att jobbar man i projekt och har de agila värderingarna, då har man nytta av det, helt enkelt. Säger man något annat så har man inte förstått riktigt vad projekt är, anser jag. Eller i alla fall inte att det finns olika typer av projekt. För det är det som är det viktiga kring det agila, att du kan ju anpassa det utifrån hur projekten ser ut. Mm. Citatet "I'm teachable, I'm not always right". Det är lite agilt.
Ja, absolut. Tack Thomas. Och tack till alla våra andra föreläsare, Johanna och Erika. Och varmt tack till Donna Davis och partner. Och stort grattis till vinnaren Johnny. Nu har det gått en timme av vårt första PM Talks. Och innan vi zoomar ut så att säga och tar kanske sommarledigt inom kort, så vill vi tipsa om fin sommarlektyr. Nämligen OBM-boken, Psykologi för ledare, som precis blivit utnämnd till årets projektledarbok 2020. Så stort tack till alla som varit med. Stort tack till Donna Davis & Partner. Hoppas ni som har lyssnat har fått med lite goda insikter och tips. Och hoppas ni får en riktigt härlig sommar. Hej då till er allihopa.